Mitt namn är Maja. Jag bor i en liten stad, nära centrum. Jag har en pojkvän. Han heter Erik. Vi bor ihop i en liten lägenhet med stora fönster. Varje morgon skiner solen in. Jag älskar det. Det varma ljuset gör mig lycklig. Det känns som ett gott tecken. Jag jobbar i ett litet bageri precis runt hörnet. Jag går dit varje morgon. Vägen är kort, men jag gillar den. Luften luktar frisk. Staden sover fortfarande halvt. Min chef är vänlig. Mina kollegor är trevliga. Jag är inte rik, men jag har nog. Jag är nöjd. Erik arbetar på en bilfirma. Han säljer bilar och är mycket bra på det. Folk tycker om honom. Han är smart, charmig och snygg. Jag älskar Erik mycket. Vi har varit tillsammans i några år. Bra år. Vi äter tillsammans varje kväll. Vi tittar på filmer. Vi pratar och skrattar. Livet är enkelt. Jag är lycklig. Ibland tänker jag. Det ska alltid vara så här. Jag har en bästa vän. Hon heter Elin. Vi har känt varandra sedan skoltiden. Då skrattade, grät och drömde vi tillsammans. Elin är som en syster för mig. Hon hälsar på oss ofta, ibland flera gånger i veckan. Då sitter vi i köket, dricker te och pratar om allt. Om livet, om små saker, om stora drömmar. Erik tycker också om Elin. Elin tycker om Erik. När vi tre tillsammans känns det varmt. Som en liten familj. Varje morgon vaknar jag och vet vad som kommer. Jag går till jobbet. Jag kommer hem. Erik är där. Vi lagar mat ihop. Vi äter. Vi skrattar. Varje kväll tänker jag. Jag är så lycklig. Jag har Erik. Jag har Elin. Vad kan gå fel? Kort paus. Jag hoppas att du gillar berättelsen hittills. Om du inte bara vill lyssna på svenska, utan förstå och tala det, har jag skrivit en bok. Korta spännande berättelser på lätt svenska som hjälper dig steg för steg. Finns nu online. Länk i kommentarerna. Nu fortsätter vi med berättelsen. Ha det så kul. Men sedan förändras något. Först är det bara små saker. Tysta saker. Saker som man knappt ser. Erik kommer hem senare på kvällen. Först lite senare. Sedan mycket senare. Jag frågar honom varför. Han säger att jobbet är stressigt nu. Jag tror honom. Jag litar på Erik. Varför skulle jag inte? Erik tittar också mycket oftare på sin mobil. Vid maten. I soffan. Mitt i samtalet. Ibland ler han då, tyst och nästan gömt. Jag frågar honom vad som är roligt. Han säger, inget, bara ett meddelande från en kollega. Jag tror honom. Men något i mig tror inte helt. Sedan blir Erik tystare. Förr pratade vi om allt. Om vår dag, om våra drömmar, om livet. Nu sitter han i soffan och stirrar på tv:n. Men hans ögon är tomma. Han är inte riktigt där. Jag frågar, är du okej? Han säger ja. Han säger att han bara är trött. Jag vill tro honom. Jag försöker. Men på natten, när det är tyst, känner jag det. Något är fel. Jag vet bara inte vad. Jag pratar med Elin om det. Hon kommer på besök. Vi sitter i köket. Teet ångar. Ute är det grått. Jag berättar allt för henne. Att Erik kommer så sent. Att han inte pratar längre. Att han stirrar på sin mobil hela tiden. Att jag känner mig ensam fast han sitter precis bredvid mig. Elin lyssnar. Hon är tyst en stund. Sedan ler hon. Hon säger, oroa dig inte. Erik älskar dig. Män är ibland så. Ge honom bara lite tid. Jag andas ut. Jag känner mig bättre. Elin känner mig. Elin känner Erik. Hon skulle inte ljuga för mig. Så att jag väntar. Jag är tålmodig. Jag lagar Eriks favoritmat. Jag ler mot honom. Jag ställer inga fler frågor. Jag ger honom utrymme. Men Erik är fortfarande annorlunda.
Han kommer fortsatt hem sent. Han tittar fortsatt på sin mobil. Han pratar nästan inte. Vår lägenhet känns nu annorlunda. Inte varm längre. Inte levande längre. De stora fönstren släpper fortfarande in solen. Men jag känner den inte längre. Elin besöker oss fortfarande. Hon kramar mig, frågar hur jag mår och säger att jag inte ska oroa mig. Jag försöker tro henne. Men jag märker något. När Elin är här är Erik en annan person. Han skrattar högre. Han pratar mer. Hans ögon lyser. De skämtar om saker som jag inte förstår. Ibland så tittar de på varandra, bara kort. Men jag ser det. Den blicken. Den tillhör inte mig. Jag sitter där och känner mig som en främling i mitt eget hem. Det är mina 2 käraste människor. Och ändå känner jag mig ensam. En kväll ligger Eriks mobil på bordet. Jag tar den bara snabbt i handen. Jag vill se klockan. Men då ser jag ett meddelande. Det är från Elin. Jag läser det, bara några ord. Men de orden förändrar allt. Mitt hjärta slutar slå. Mina händer skakar. Jag lägger mobilen ner. Jag sätter mig på golvet. Kanske har jag förstått fel. Kanske betyder det inget. Men jag vet att jag inte har förstått fel. Och jag vet att det betyder något. Nu ser jag allt annorlunda. Varje liten gest. Varje leende. Varje stängd dörr. Erik går in i ett annat rum när Elin ringer. Han stänger dörren bakom sig. Tyst, nästan försiktigt. Varför? En kväll sitter Erik och Elin i soffan. De skrattar. De pratar. Jag sitter i fåtöljen, bara några steg bort. Men jag finns inte där för dem. De tittar inte på mig. De tittar bara på varandra. Jag reser mig och går till köket. Ingen märker det. Ingen ropar mitt namn. Jag står mot väggen och stirrar i tomma luften. Jag känner hur tårar kommer. Men jag gråter inte. Jag sväljer allt. Jag är stark, säger jag till mig själv. Jag inbillar mig inte detta. Något är fel. Jag vet det. Jag känner det djupt inom mig. Men jag vet inte vad jag ska göra. Jag bestämmer mig för att göra något. Jag planerar en överraskning. En konserthelg. Bara för oss 2. Ingen distraktion. Ingen stress. Inga andra människor. Bara Erik och jag. Vår kärlek behöver det. Kanske är det lösningen. Kanske kan vi hitta tillbaka till hur det var. Jag berättar det för Erik. Hans ansikte ser först förvånat ut. Sedan ler han. Han säger att det är en bra idé. Jag köper biljetterna. Jag är pirrig, nästan som förr. Den lilla gnistan av hopp känns bra. Dagen kommer. Jag packar våra väskor noggrant. Jag lägger Eriks favoritjacka överst. Jag tar på mig en fin klänning. Jag är redo. Erik är fortfarande på jobbet. Han säger att han kommer på eftermiddagen. Då åker vi iväg. Jag väntar. Jag tittar på klockan. Jag väntar vidare. Timmarna går. Eftermiddagen blir kväll. Jag sitter i soffan. Väskorna står packade vid dörren. Då ringer min mobil. Det är Erik. Mitt hjärta vet det redan innan jag svarar. Han säger att han är ledsen. Han kan inte komma. Jobbet. Ett problem. Kanske nästa vecka. Nästa vecka. Alltid nästa vecka. Jag säger okej. Min röst låter lugn. Jag lägger på. Sedan sitter jag där. Biljetterna ligger på bordet. Väskorna står vid dörren. Klänningen sitter fortfarande perfekt. Och jag gråter. Jag gråter så länge att inget mer kommer. Sedan reser jag mig. Jag fattar ett beslut. Jag kör till mina föräldrar. Inte för alltid, bara några dagar. Jag måste bort. Bort från den här lägenheten. Bort från Erik. Bort från Elin. Bort från den här känslan. Jag packar en liten väska. Jag skriver ett kort sms till mamma. Hon svarar genast. De väntar på mig.
Jag ser mig om en sista gång i lägenheten. En gång var allt bra här. Nu känns det främmande. Jag kör tidigt på morgonen. Erik sover fortfarande. Jag säger inte hej då. Jag stänger dörren tyst bakom mig. Jag sätter mig i bilen. Jag kör. Jag gråter, men jag fortsätter köra. Och någonstans mellan tårarna känner jag det. En liten skör känsla av frihet. Efter ett tag minns jag att jag glömt mammas present. Den ligger kvar hemma. Jag vänder om. Jag kör tillbaka. Jag öppnar dörren mycket tyst. Lägenheten är mörk. Det är stilla. Men då hör jag något. Tyst musik. Den kommer från vardagsrummet. Jag stannar. Erik gillar inte musik på morgonen. Mitt hjärta slår snabbt. Mina ben blir tunga. Jag går långsamt genom hallen. Jag stannar vid dörren. Jag tittar in. På soffan sitter 2 människor. Mycket nära varandra. Det är Erik. Det är Elin. De kysser varandra. Långsamt, som om de hade all tid i världen. Jag kan inte röra mig. Jag kan inte tala. Jag kan knappt andas. Min pojkvän. Min bästa vän. På min soffa. I mitt hem. Mitt hjärta går inte sönder. Det är bara borta. Som om det aldrig funnits. Då öppnar Erik ögonen. Han ser mig. En stund är allt tyst. Sedan hoppar han upp. Han säger mitt namn. Maja. Bara det enda ordet. Elin öppnar ögonen. Hon ser mig. Och hon börjar gråta. Hon säger att hon är ledsen. Om och om igen. Förlåt. Förlåt. Men de orden är tomma. De låter som luft. Jag gråter inte. Jag skriker inte. Jag står bara där. Jag känner inget. Bara ett stort, tungt tomrum. Jag har älskat de här 2 människorna. Mer än allt annat. Nu känner jag dem inte längre. Erik kommer mot mig. Han sträcker ut handen. Jag kliver bakåt. Jag säger, rör mig inte. Min röst är lugn. Kall. Nästan främmande. Elin gråter mer. Hon säger, jag är din bästa vän. Snälla förlåt mig. Men det stämmer inte längre. En bästa vän gör inte så. Jag tittar på henne. Jag säger bara, gå. Hon går. Nu är bara Erik och jag kvar. Han pratar. Han förklarar. Han ber. Han säger att det var ett misstag. Det betyder inget. Han älskar mig. Men hans ord når mig inte längre. Jag går in i sovrummet. Jag låser dörren. Jag sitter på sängen och stirrar på väggen. Hela natten. Jag sover inte. Jag tänker på varje kväll. Varje kyss. Varje skratt. Allt var äkta för mig. Och inget av det var äkta. Morgonen kommer. Grått ljus genom gardinerna. Jag öppnar dörren. Erik sitter på golvet i hallen. Han har suttit där hela natten. Han ser ut som en bruten man. Han reser sig. Han säger, snälla, kan vi prata? Jag ser på honom. Länge. Sedan säger jag, det är över, Erik. Ingen ilska i min röst. Inga tårar. Bara sanningen. Han gråter. Han säger att han ska ändra sig. Han säger många saker. Men jag lyssnar inte längre. Jag går till bordet. Jag tar nyckeln till lägenheten. Jag lägger den långsamt på bordet. Jag säger, adjö, Erik. Jag tar min väska. Jag går genom dörren. Jag kör till mina föräldrar. När jag kommer fram kramar de mig, utan ett ord. Mamma kokar te. Pappa sätter sig bara bredvid mig. De frågar ingenting. De bara finns där. Det räcker. Jag stannar hos dem ett tag. Vissa dagar gråter jag mycket. Vissa dagar är jag så arg att jag inte kan tala. Vissa dagar känner jag ingenting. Men varje dag, väldigt sakta, blir jag lite starkare. Jag kör tillbaka till min stad. Men inte tillbaka till Erik. Jag hittar en liten lägenhet. Ett rum, ett kök, ett badrum. Pytteliten. Men den är min. Bara min. Inga lögner här. Inga hemligheter. Bara jag och tystnaden. De första veckorna är hårda. Jag sover på golvet, för jag har inga möbler. Jag äter enkla saker. Jag går till jobbet och kommer hem och sitter i tomheten.
Men sakta fylls lägenheten. En säng, ett bord, en stol. Och sakta fylls också jag igen. Jobbet hjälper, rutinen hjälper. En kväll går jag förbi en liten butik. I fönstret ser jag människor som håller lera i händerna. De formar, drejar, skapar. Deras ansikten är lugna, nästan fridfulla. Skylten säger keramikkurs. Jag stannar. Något i mig drar mig in. En kvinna ler mot mig. Hon frågar. Vill du prova? Jag tänker en stund. Sedan säger jag ja. Leran känns konstig i mina händer. Kall, mjuk, levande. Jag formar något, jag vet inte vad. Det spelar ingen roll. När jag drejar tänker jag inte på Erik. Jag tänker inte på Elin. Jag tänker på ingenting. Bara på mina händer och leran. För första gången på länge är mitt huvud tyst. Jag kommer tillbaka varje vecka. Och varje vecka känner jag mig lite mer som mig själv. På kursen sitter en äldre kvinna. Hon heter Rut. Hon har vitt hår, lugna ögon och ett varmt leende. En dag sätter hon sig bredvid mig. Hon tittar på mitt arbete och säger, det är fint, du har känsla för det. Vi arbetar tillsammans, pratar lite, men det känns bra. Efter kursen bjuder hon mig på te. Hennes hem är litet och varmt, fullt av böcker och växter. Hon berättar att hon har förlorat sin man. Att sorgen var lång. Att leran hjälpte henne att börja om. Jag berättar lite om mig. Hon lyssnar utan att döma. Rut och jag blir vänner. Riktiga vänner. Jag lär mig. Alla människor lämnar inte. Vissa stannar bara. Tiden går vidare. Långsamt, men den går. Och jag märker att jag ler igen. Inte för att jag måste, utan för att det bara händer. En dag går jag genom parken. Luften doftar höst. Då ser jag honom. Erik. Han står på stigen, några steg framför mig. Han ser också mig. Han kommer långsamt närmare. Mitt hjärta slår lite snabbare. Men jag springer inte bort. Han säger, hej Maja. Hans röst är låg, nästan försiktig. Han ser annorlunda ut. Smalare. Tröttare. Han säger att han och Elin har gjort slut. Han säger att det var ett misstag. Han säger att han saknar mig. Jag lyssnar på honom. Jag väntar på att något ska vakna i mig. Kärlek, ilska, smärta. Men där finns bara tystnad. Och lite medkänsla. Jag säger, jag är ledsen att du är sorgsen Erik. Jag önskar dig allt gott. Sedan går jag vidare. Jag ser mig inte om. Och för första gången känns det verkligen lätt. Mina keramikarbeten blir allt bättre. Skålar, muggar, små vaser med ojämna kanter som ändå ser perfekta ut. Rut säger att jag borde sälja dem. Jag skrattar. Men sedan tänker jag, varför egentligen inte? En lördag går jag till loppmarknaden i stan. Jag ställer upp ett litet bord och lägger mina saker på det. Jag är nervös. Tänk om ingen stannar. Men då stannar någon. Sedan en till. De tittar. De ler. Några köper. Jag står där och tänker. Det här har jag gjort. Med mina händer. Ur ingenting. Varje lördag kommer jag tillbaka. Jag pratar med människor. Jag ler. Jag lever. Jag är inte längre Eriks flickvän. Inte längre Elins bästa vän. Jag är Maja. Bara Maja. Maja keramiken. Maja överlevaren. Och det är mer än nog. En lördag kommer en man fram till mitt bord. Lång, med mörkt hår och ett öppet ansikte. Han tittar länge på mina saker. Sedan lyfter han en kopp, vrider den i händerna och ler. Han säger, har du gjort den själv? Jag säger ja. Han säger, den är verkligen fin. Han köper koppen. Han säger att han heter Felix. Jag säger att jag är Maja. Vi pratar kort. Han är vänlig, men inte påträngande. Nästa lördag kommer han tillbaka. Och lördagen efter det också. Varje gång köper han något. Vi pratar lite längre.
En dag frågar han om jag vill ta en kaffe med honom. Jag stannar upp. Kaffe betyder mer än kaffe. Det betyder tillit. Kan jag det ännu? Mitt hjärta slår snabbt. Men sedan tänker jag var sönder. Och jag har satt ihop mig igen. Bit för bit. Jag kan försöka. Det är bara en kaffe. Jag säger ja. Han ler så brett att jag också måste le. Vi möts på ett litet café vid parken. Jag är nervös när jag öppnar dörren. Men Felix ställer sig upp när han ser mig och vinkar. Hans leende är varmt. Vi sätter oss. Vi beställer. Han tar kaffe. Jag tar te. Sedan pratar vi. Om hans jobb. Om min keramik. Och om hunden Bruno som tror att han är människa. Jag skrattar. Verkligen skrattar. Felix lyssnar när jag talar. Han ser på mig. Han är verkligen där. Efter lång tid sitter jag mittemot någon och känner mig inte osynlig. När vi går följer han mig till bilen. Solen står lågt. Ljuset är gyllene. Jag säger. Det var fint. Han säger. För mig också. Får jag ringa dig igen? Jag säger ja. Han vinkar och går. Jag kör hem. I spegeln ser jag att han står kvar. Han ler. Och jag ler också. Det är ingen stor känsla. Men den är äkta. Kort avbrott. Om du just nu hör svenska och förstår, gör du redan mer än de flesta. Och om du vill komma ännu längre har jag skrivit precis rätt sak för dig. En bok full av berättelser som tar din svenska till nästa nivå. Länk finns nedan i kommentarerna. Jag sitter på min säng och tänker på kvällen. På Felix, på hans skratt. På hur lätt allt kändes. Det är ännu ingen kärlek. Men det är något. En liten skör början. Jag går fram till fönstret. Ute går solen ner. Himlen är rosa, orange och lite lila. Jag tänker på allt som varit. På smärtan. På de långa nätterna. På stunden i soffan som jag aldrig glömmer. Men jag tänker också på Rut. På leran i mina händer. På människorna på loppmarknaden. På alla små saker som satte ihop mig igen. Erik och Elin sårade mig. Djupt. Men de tvingade mig också till något. Att hitta mig själv. Den Maja som drejar och skrattar och kan äta ensam utan att känna sig ensam. Jag ser runt i min lägenhet. Liten, enkel, min. Varje skål, varje kopp här har jag gjort själv. Jag lagar kvällsmat åt mig. Jag läser lite. Sedan går jag till sängs. Jag släcker lampan. Det är tyst. Och i den tystnaden finns ingen smärta längre. Bara ro. Jag tänker på imorgon. Imorgon ska jag arbeta. Imorgon ska jag dreja. Imorgon ska jag leva. Kanske ringer Felix. Kanske inte. Hur som helst är jag okej. Jag stänger ögonen. Jag andas ut. Och för första gången på mycket länge somnar jag bara. Utan rädsla. Utan tårar. Lugnt och fritt.